Det här måste vara en av de högsta fontänerna här i Stockholm. Karlaplan vid Fälthöversten inomhuscentrum. Det är måndagen den 19 juli, mitt i sommaren, år 2021. En fin liten park här mitt i stan, Östermalm. Ja, kvällslivet i Stockholm på Östermalm. Den där hunden sitter där och har mysigt. Klart slut.